Välkommen till en ny video. Nu har grävarna fått komma hem. Vi har varit och gjort några jobb. Så att det börjar vara hög tid att fräscha upp den lite grann. Idag kommer vi tvätta av den. Fräscha till den in i hytten. Och så ska ni få se redskapen. Och sen har vi beställt lite grejer till hytten. Lite golvmattor och stolsöverdrag och grejer. Det har inte kommit än. Så att ni kommer få se slutresultatet en annan dag. Men det blir ju samma video. Ni kommer få se mycket före- och efterbilder bredvid varandra sen. Men en av grejerna vi kommer fixa, jag har handlat, ni ser vissa plattor är lösa. Så att vi har handlat nya bultar och muttrar som vi ska byta ut. Det kommer inte i dagens video, men det kommer ske framöver. Sen ska vi, som ni ser, hytten ser ju för jävligt ut. Så den kommer få sig en rejäl uppfräschare. Ja, vi ska börja med att skotta av larverna innan vi tvättar. Alla grejer vi kommer tvätta med idag är från Autodude. De hörde av sig och frågade om jag ville testa lite grejer när jag skulle tvätta grävaren helt enkelt. Så att det är deras grejer vi kommer köra med idag. Och så får vi se sen vad jag tycker om dem. Som ni har sett har vi nu tvättat färdigt. Jag tror att det varit bra. Vi ska köra en liten genomgång sen. Jag tänkte bara snabbt berätta lite om produkterna. Vi började med att lägga på den här. Det är flygrostborttagare. Tycker den funkar väldigt bra. Den tar ju bort mycket grov smuts och såklart även rost då. Det som hade kanske varit bättre för det här ändamålet är att ha en större flaska eller herointryckspruta. Men själva medlet, superbra. Sen hade vi på kallavfettning och det hade vi på med hjälp av den här elsprutan. Smidigt. Den här kan man i vilket medel man vill egentligen. Klarar ju som sagt kallavfettning. Så att ja, den här var mycket bra måste jag säga. Otroligt skönt att slippa stå och småpumpa hela tiden när man ska tvätta en så här stor maskin. Och sen såg ni att vi hade en större tryckspruta och i den var det alkalisk avfettning. Det tar ju bort det mesta av allt organisk smuts. Väldigt bra. Och därför tog en större tryckspruta för att det ska gå snabbt helt enkelt. Slippa stå och småpumpa.
Och sen avslutar vi med den här. Det är ju deras shampoo för foamlens. Och de har ju även egna foamlens, men jag hade ingen adapter som passar min stora högtryckstvätt. Så att det fick bli den. Funkar mycket bra, ni ska få se resultatet. Ja, här var väl egentligen väldigt mycket fett tidigare. Ni ser ju, det vart ju till och med vitt här. Rost försvann, även lite färg. Sen har jag satt på de här skyddskåporna som jag pratade om, som jag beställt från Encon. Tidigare ägarna har hållit på väldigt mycket med olika lackeringar som ni kommer se sen. Den här ska egentligen vara gul, men han har ju lackat den svart. Så att det släpper lite grann. Ja, som ni ser, väldigt fint. Inte så mycket fett kvar. Riktigt bra. Ska byta ut lite bultar här så att det blir bättre passform. Kan även hända att jag måste skimsa lite här för det glappar lite grann. Vi får se. Och vi körde samma steg här. Vi började med att tvätta rotortilten och så kranen, främre delen. Vi delade upp det i 2 omgångar för det var lite sol ute. Så vi ville inte att det skulle fastna medlet. Så vi delade upp det i 2, om ni undrar varför vi gjorde så. Ja, som ni ser. Vart det väldigt bra. Här ser ni även det jag pratade om. De har ju rollat den här i efterhand. Här är originalfärgen. Och då hade de ju på klistermärkena och så slet de av dem. Så att antingen så får vi måla om det eller kanske polera lite grann. Vi får se. Men det blir väl ett senare projekt. Kåpan här uppe är ju även målad. Och de här är målade. Och det var väl ingen proffslackerare kanske. Tyvärr. Och som jag sa tidigare i videon så ska vi byta ut de här. Ni ser, vissa är väldigt lösa. Så det kommer att bli lite jobb. Men jag har köpt nya bultar och muttrar. Så det är enkelt nu när det är rent. Alla som känner mig vet att det finns en sak jag inte gillar. Och det är fett, skit och klet. Och här har vi ju gamla ägarens smörjspruta. Det här är ju inte så jäkla nice. Och det här är ju då en vanlig smörjspruta för rotortilten. Det går ingen centralsmörjning dit. Så den här slänger vi bort. Och här har vi en för centralsmörjningen. Det här gillar jag inte. Så att då har jag haft turen att Lube Tools hörde av sig och ville ha ett samarbete. Det här är ett företag jag faktiskt kände till sedan tidigare. Så att det här ser jag verkligen fram emot. Så jag ska visa lite hur det här fungerar. Det finns ju olika system. Det här är ju då manuella systemet. Det finns ju både luftstyrt till byttan och så finns det elhandpistoler. Men det här är manuellt båda. Och det passar ju mig ypperligt till grävaren. För att vi har ingen koja och ingen verkstad och så, utan den här har man i bilen då. Så att jag ska visa lite hur det fungerar. Då har vi den manuella sprutan. Den är alltså för att smörja rotortilten. Det gör man här. Så pumpar man in där så är det ju framdraget allting så att det är bara en nippel. Och då måste man ju ha manuell spruta. Bra funktion. Kan sätta fast.
Sen har vi här att du kan släppa på trycket ifall det fastnar på en nippel. Och så har vi även en sån här så du kan skrapa bort om det fastnar skit. Riktigt grymt. Då ska vi fylla den här. Haka bara fast den så. Sen ser ni att den här ökar. Värt att nämna är att Lube Tools är ett familjeföretag från Västerbotten som tillverkar och sätter ihop alla grejer på plats där. Så det är väldigt lokalt och bra kvalitet. Det är inga Kina-grejer. Fördelarna med det blir att det blir väldigt bra service. Det går alltid att bygga ihop någon egen speciallösning. Det är cirka 40% lägre fettkostnad på dunk. Inget kladd, läckagefri påfyllning. När du bara tar loss. I bästa världar hade man haft en pappersbit här. Och så har du nu en spruta. Ja, det var ju den manuella sprutan. Sen har vi även, det finns även ett adapterkit. Så att man sätter på den här och så har du på skruvpatron. Då kan du fylla upp en sån här upp till 10 gånger. Om du har en elpistol eller ett annat system som du vill komplettera med. Så det är riktigt mångsidigt. Här har vi då centralsmörjningsbyttan. Och den här adaptern har jag fått med. Det enda man behöver uppge är vilket system man har. Det här är SKF. Och då vet Lube Tools om vilken adapter man ska ha. Så det är väldigt smidigt. Och den här är även optimerad för att ha så bra flöde som möjligt. Så det är ingen strypning här. Vilket gör att det går fort. Ja, då pumpar vi helt enkelt. Så. Det gick väldigt fort. Det var inte många pump. 20 kanske. 18. Och det här systemet fungerar även för plasthinkar. Dock så är det optimalt med plåt. Det är lite stadigare. Så är ni intresserade av ett sånt här system så kan ni skriva till mig eller så hör ni av er direkt till Lube Tools. Och det går att anpassa till alla möjliga olika maskiner eller system. Det finns liksom inga begränsningar. Nu tar vi en kik i hytten och sen avslutar vi med att kolla på alla redskap. Då var det en ny dag och nu har vi egentligen fått grejerna till hytten. Så att ni ska få se lite grann vad vi har gjort här. Det vart ju ganska stor skillnad. Vi kikar. Ja, det vi började med var ju att storstäda. Vi tog väl dammsugare, tryckluft, APC och en plastrengörare. Sen är det här ett borstkit. Så vi sprayar APC och borsta. Sen har vi tagit mikrofiberdukar och torka av helt enkelt. Inga konstigheter. Sen har vi beställt golvmatta, stolsöverdrag. Ja, det här har varit som en rolig grej bara. Telefonhållare, peltorhållare. Så att, ja, det har varit en väldigt stor skillnad måste jag säga. Riktigt fräscht. Det som saknas är väl någon typ av skohållare kanske. Så att det blir lite gå och hålla rent och ordning. Jag tänkte avsluta videon med att visa vilka redskap jag köpte. Ni som har hängt med ett tag vet ju att jag efterfrågade både i en video och på Instagram om lite tips på redskap och märken. Och ja, det här vart utfallet. Det är en planeringsbalk med rulle och den är från SB. Alla tillbehör jag köpte är därifrån. Ja, fick mycket tips om dem. Inget samarbete. Sen har vi den här gamla klassiska skopan som ni har sett tidigare. Tänderna är ju sopslut så jag måste vända på dem. Det är även inga bra tänder så att vi får se vad som händer sen om jag
om jag byter skopa eller om jag försöker svetsa på vanliga tänder. Vi får se. Sen har vi en dikeskopa. Jag har provgrävt lite mer än som ni ser. Funkar väldigt bra. Jag tror att det här kan bli ett bra redskap vid skogsdikning och lite åkerkanter och sånt. Pallgafflar är väl egentligen, ja, det kändes som en bra ha-grej liksom. Om man ska lasta av något tungt eller så. Känns som att det kan nog komma till användning. Kälkrok, många som tipsar om den. Den tror jag vi kommer använda flitigt i Stybersmark när vi gräver upp planen där som vi högg tidigare i vintras. Och så har vi då gripen som jag också har pratat om i en tidigare video. Den är nu färdig med slangar och kopplingar och allt. Jag sa då att jag skulle tillverka en sån här adapterplatta. Men jag hittade den här för typ 2 500. Så det var inte värt det. Så att, ja, det ska bli spännande att prova. Har faktiskt inte testat än. Och så har vi då planeringsskopan som sitter på. Tack för att ni har kollat och hoppas ni uppskattar även såna här typer av videos.